Hei tid, så det atter her vi har nødvendig part av Gjerstamål, og vi det Anja Hansen som teker opp og redigerer, og så det Ronny Pettersson som teker seg av det lovtekniske, Paul Fære, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og sendingen Gjerstamål. Og tog for å spille en annen for Paul. Hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, det Naomi, altså Rotsbøk, og særlig av første kapittel i Rotsbøk, som omtaler til ferden til med over Naomi eller Melek. Han romte jo Betlehem, tror jeg. Det stender her at det var hungersnøy, ja. Og for jeg bygg var i Moab, ja. Og så synes jeg her en tilgang som egentlig kjelkande, kan man godt si, at det hadde två skiner, Nalan og Kilian, og tar seg koner her, andre at Orspa og hennes rått. Men så hendte det, som vi leser her, og i det første kapitlet, at så døg Elimelek, 3 verset, med vår Naomi, og hon satt etter vi bavon sonen søgnen. Og tar tåk oss her med bitskar koner, andre at Orspa, og andre rått, men de hadde bo her under 20 år, de tar bajer vi, Malan og Kilian, så at kvinnan sier at ansomheten etter på sine søgner, og mannsøgn. Så dette var det som hendte. Ja. Og det var ikke mer omtale enn akkurat her. Det var ikke tid som jeg opp i samband med. Hun gav detaljer. Foi og kvæt og nei, ikke. Jeg halte til å metleve lærende i sånne kapittel. Det for meg ikke endelig for en oi, kvoi og kvæt. Men kvæt løsnen. Akkurat. Trotjar anker i stedet for trotjar menn og trotjar kvinner, lokalier og velnøgter, som det ser ut til. Ja, og så tar bare døy så er sånne bandleser, ser det ut til da. Ja. Ja. Bandleser, ja. Så nå sitter hun her, og hon hoksar om der. Og det stender at hon tykker avkjør på en av veien. Ta for hon av sted vi sonarkon og søgnen til å få heimater i Moabslandet, tog hun fratt og i Moabslandet, at herren vitsa folk søtt og givet en brei. Det vil si, ja, det var det som manglet til å være hei skilt noe tog at jeg for. Og hon for vi på av hon sonarkon og søgnen av sted. Hon hei av til alt. Men av løyen i heimater til Jotaland, sier Naomi, vi båar sonarkoner så innar, vente nu vi, og færre heimater, kvar til hus med vår søgnar. Herren vil til kong gavur, og så tid av våre gavar, bæg vi tøyr, og i farner og vi med. Herren gjør tikkun at tid finna et heim, kvar i huset mannsons. Altså frametter. Ja. Så kistjon der, men der skauro og i gråt. Og satt vi henne, nei, vi til heimater til fattutt. Ta sier Naomi, vente vi døtter møyner, for jeg vil at vi komme vi mer. Ber jeg en siner i fengsenon, som kunne være menn tikkere, vente vi døtter møyner, færre nå, heimater. Jeg gammel av være kona, nekran mann, og om jeg så helt at jeg var den, ja, om jeg så hesa nått gav mannen med, og om så vær at jeg fikk siner, skulle tid for det å boje inntil tøyr, kom og til, skulle tid for det å stanke deg inne, og livet utgifter, nei døtter møyner, men det så hjertelig sinte tikkum, tog med hever hånd herrens romt og til harst. Der skauren jo atter gråt,
Og Arspa kysste med årsøyna, men Rott ville ikke fære fra henne. Ja. Så her var en som fær, og en som var verand. Ja. Det ja. Det er en helt standard søvas. Og alt jo en halt. Og tar vi så komma ut i Nya Testamentet og lesa Matteus evangelia, det så ikke 8,5 her da. Da så vi at det var ikke så fullkomlig bæra Israelsfolk som slapp inn i 8,5 til Jesus, ja. Og her kommer Ruth eisne. Og her har vi eisne, jeg leser akkurat om Jota og Tamar i jar. Tamar som eisne kommer inn i 8,5 her. Og til kvinner eisne som kom inn i her, inn i 8,5 til Jesus, ja. Det alltid det sier så øyla negv. Det virker ganske ikke sagt så negv om det medan det henter, men eisne her, eisne skøtja Rahab, som har en avgjent leiklod ut der inntog Jericho, og det er ikke sagt så negv om det i samband med Jesus her til det henter, faktisk ikke, men det er så 8,5 kommer fram, så kommer disse personene fram, disse kvinner, så 4 kvinner, gosser, som utanför Israel eller ja som så läsna. Och det är alltid öl avvärst. Det säger om gosse ryker och i miskon och gaska god och Ja, det är säkert. Att det la vi ontra. Ja. Och vi tar säkert bajer och i sån läge till och Johan som har en giv och na. I samband med det her, men jeg så ikke filmer, jeg sa tror ikke arrangen her. Og jeg løyver med det også, at jeg rått ser det vennligst, da jeg kom hjem i Bavon, og helst, ansvaret vil jo være i høy. Ja, det ser sånn ut. Ja, så ser det ut, ja. Men det tidser mer som at jeg finner ikke det og i henne hjärsta, eller hva sier ikke henne åren. Hette vi en løsere. Nei. Som jo henter til hun kommer hjem. Og til så er kommet hjem igjen, og hun vel sagt henne, hver med ordet, hvor hun ikke vil fære fra henne. Da vet hun akkurat hva hun kommet hjem til. Og her var så til han lever i Israel at hvis det er med over døye, så skulle det en løsere, som var nære slekt, som er skiljet da, vet han som var deg da, takke seg kona, og så løs være løseren. Ja, hvis ønsken badje var, men her var jo bare deier, bare Malan og Kiljon var deier da. Ja, det er. Så hvis noen andre, eller hin badjen har vært løyve, ja. Så var han skyldig til å taka henne til kone, Akkurat, og at føre slekten av vujere, utan sjølver å slippe å være betraktet som papp. Ta deie være som papp, at det er sånne bøttene, rocknar, altså juridisk kan man säga, etter lovene. Ja. Så var det ta deie pappen som ble papp i tjøkken badjasøyne. Nettopp, ja. Det var det som det snus om til Jota og Tamar, ja. Tar skinner, han hadde 82 skinner, og den ene ble så gifte vi Tamar, men det stendte bare herren lykka han ikke, og han lette han dødja, og så kom det neste, og han ville ikke få avkomst som han ikke selv kunne kalla seg pappa til. Akkurat. Og det lykka så heldig godt, så han døde så eisne, ja. Og så det at han trier, det minner nok snakk om at det som hun sier her, at om hun skulle finne siner nu, va? Ja. Så Israelsfolk har livet og øyla tilvita i lovene, altså på tamma til lovene her, ja. Og det for at slekten skal føres videre, ja. Og at det faktisk skal være rett til hele. Men så kommer løseren inn. Man kan si ikke så øyelig innholdig ut i loven i helter her.
Nej. Kan ta fortsätter. Hit ständer hit är öla klart och att lyckas som vet man men ta näst att det är vi som löser här någon. Ja. Men det som är orsöken. Ja. Det är vers 15. Kvart rått svärar han. Och först säger hon värmaman vid henne. Tu sarst. Ta säger hon. Tu sarst. Ja, till sådana kona mojn i färn heimater till falskt och godsöjn. Fär tog nu ösne heimater. Och fölk vi hinne sådana kona mojn. Så kommer det här som Rott säger. Ja. Men Rott svärar i röjn inte att ivertella mig för att prata här och för heimater. Nej, här tog först, här för är. Och här som tog bosättes, här bosättes är. Falk tøyt ska vara falk møyt, og god tøyn ska vara god møyn. Her som tog dørst, vil dodge, og her vil vera gjera. Herren lete mer gengast ytla bæg nu heretter, om neka anna enn deien kiler med fra her. Ta nå mig nu sa, at hon vikas ikke fra å komme vi henne, gavstålna tåsa vi henne om det. Og tar helt så bar fram inntil tar kom til Betlehem, men tar kom til Betlehem kom røringer i Atlantstegjen, og kvinnerna satt og hetta Naomi. Men hon sier vi til her, kalle mig ikke Naomi, nei, kalle med Mara. Så allvarlig har vi lett en ekva sorg kom over med. Røyk for hiane, og fatak har Herren lett meg komme atter. Får kalla till med Naomi, ta Herren över vittnen mot med her, og en allvarlig har lett meg gänga så ytla. Så kom Naomi till atter jorden, med av landet vi sånne kunne søgne, med av bytkvinnen rått, til kom til Betlehem først og i byggskolen. Ja. Att ha det här som... Ja. Så är det man kan huxa. Kvärt är det som fär rått till att vara så stalsetta och i synen. Ja. Väldigt här. Här är ungen slinker i valsen som man säger. Och här var ungen ive. Här var slett ungen ive. Och kvärt är det vi Naomi som har gjort det är rått vilhet här. Och det här är nog så sigande. Hon säger vi... tar hon tåsar vi rått. Ta säger alltså Naomi to sørst at hin sånne kona må inn i fern heimater til folksøyt og godsøyn. Ja. Fær til noe eisne heimater og fylg vi hinne sånne kona må inn. Og Ruth, hon er jo færen ur Israel, som vært av lova i landet, og færen til Moabsland, som hei en ekvitlig holdslig opprunna. Og her er hon, men det er helt klart at hon er ikke fyra verre her, hon er av nei her. Ja? Men så tøyen er her, og hon er så værmamma til Ruth og i Stutsch Arne, så må det ha vært nækka vi henne, som har gjort det at Ruth ordentlig har, altså, det er ikke nækka nukt. Det er ikke nækka som knapple kommer av Ruth, det er ikke slett. Hon har mest, alltså hvis man bara teacher rent människans ja men alltså vi har ju folk okkar här och vi har god moin här ja. Det var det som så orspa valde ja. Men hon sa att värmor Naomi heje ett folk och en god som inte kunde sammanluktas vid naganna. Och tog helt fast vid det. Och hon helt så innerligt fast vid att Naomi om att uppgöra. If I snackarna fram här ja. Rätt. Så hade synd att det överte av ta vid huxa ofta jag måste säga evangeliska appellerna om att komma Ruth hon blir en fär framåt. Hon lukar som trustrarna fraser Stenfjär rena fåna att komma vissa. Ja, men det kan också inte heller jatta för det att hon fer fisk av det. Ser man vi tar man på honom. Fyra röjna där. Ja. Så jag vet att henne jag kommer hem med två sådana kon och visst det är inte brott där. Ja.
och i hoved sen, ja. Och det var årspeis, som var ikke bra. Nei. Det er vi en evig langsel ugen etter at slippe atter til det gamla. Ja, og nu kommer rått fram ved tog som hon har sett av värme och så. Ja. Och jag alltid det är något styrligt. Mm. Och vi läser något av syndromta. Ett av augusti ser så såg vi till att det var som åttas. Det är tydligt att hon har tjänat här. Och Eisne taj och där så kommer hem. Hur hon leter vigeskiften bara fattla och på plats. Hon nu är den inte ivrig efter att få en näka i samband med sån vilja framta. Eftersom jag är då vill läsa. Toi vet inte och i en annan kapitel och så att så började vi att säga att nu är en skillnad man och om vi ryker med av att eller medläggs han har Boas. Och har bett kvinnans rått säger vi Naomi. Lät mig färra ut av äkren och sänka öx efter omkron. För kvars ejon är finne nöje. Hon svärar henne, ja, ger så dötter moj. Så fär hon. Alltså, nu är det inte rått som dikterar. Hon har ju dikterat om hem. Eller lata som hon vill släppa av där. Men hon visste att vissa annor säga hej, vi har bra. Och jag finns ju samma sinnalä som rått hej. Nej, som Naomi hej. Så gör hon inte vid det. Hon lät bara släppa att utvecklas. Ja, hon gav sig till viljan tja svärdöstrarna rått. Ja. Och lät han komma viss här. Och han avgör tidsen. Ja, så. Så blev slett inte tåsa mig atter om det gamla och om man fär heimat eller näga så. Slett inte. Så var hon rakta fullt in i. Ja. Fullt kom. In i folkkjär och familjen här. Och det har vi nog nämnt till trosskiftingar, eller det som själv och störst och gode. Hinner näviga gode himmelsen, så. Ja. Och det är nog också nu i lovande att det var en vävor alltså. Det är akkurat det. Alltså Ruth är faktiskt hon är bliven av falskna, ursälsfalska, tjögnen gifterna vid mannen, så här. Det här var inte några yttre tetje som skulle göras vid kvinnor. Nej. I mån till män. Starkt blåa jötar, ja. Det enaste krav för en kvinna, en hettna kvinna att bli jöta, det var att bli gift vid en jöta. Akkurat. Så. Ja, det är lika näckant då i. Som är äckliga döra vars gode, ja. Mhm. Och då säger hon vi värmer oss in här i vers 2, kapitel 2. Så säger vi Naomi, lät mig färra ut äkren och sänka öx efter ankron. Efter ankron 4 kvars ejon är finne nöje. Äkren och sänka öx efter ankron 4 kvars ejon är finne nöje. Hon svärar jag ger så dötter moj. Och så färra hon. Och här var loven klar och tydlig, alltså. Det var klar, alltså. Ja. Att det som datter hånden av dem skulle inte hängt upp att. Så det var till dig fataka. Detta lite. Detta lite. Så istället så vi är här att så får hon kom och sanka i öx och äkron efter time skor i äkron. Ta vill så till att äkron och sanka ju att det Boas som var skilter vi Elimelek. Boas kom just här ur Betlehem. Och Betlehem är så vitt jag minns så är tydningen att det är Breihuset. Så han kommer ur Breihuset. Och han kommer här och är nöjd till att sanka som en fattak kvinna. Ja. Efter tog som hinne här var mest nio. Ja. Det är otroligt. Men jag minns en lite sinter att han där kvinnan kommer till Jesus. Ja. Och ja, och hon vill ha han att göra ett under för dödssynden. Ja. Men han vill ju ta sig att det ska efter ta brei badnarna och ge var hin små i hunden där.
Men så sier hun dette her, som fikk Jesus av undrast, som det stender da, at ja, men henne smave hundene eter jo eisende av målene som faller ned av båren og kjabøttene. Ja. Og det er faktisk det hun er ute etter målene. Ja. Rått. Det er som tilfeldigvis dette ned av vøttelen her som hun kan sanka. Det är otroligt. Den här tillgången som nu är och i 3 kapitel och 4 och så ända det i 3 och 4. Alltså att det är en underfull tillgång och pojkar bara omve alltså. Ja, det ändliga ändlösaren alltså. Akkurat, ja. Så, ja. Det är det gör. Ja, det är alltså hvis vi brukar så mynden alltså vi hur så vid som heidningar er kommet inn i Guds folka, så er det, hvis vi takker her, så kan vi kanskje lukke å lese sinter her fra Ramsjeia. Og vi var aldri for innan senast eisen, alltid, det er ikke lengt fra sånn senast. Og her tåser han om lovna og om noina faksa. Jeg la vite at ikke prøver taler jo til slug som kjenner lovene, at lover ræver i menneskens land som tar liver. Hin gifta kvinnan jo vi lovene bunden til mannsyn, så lenge som han liver. Men dør mævren løst fra lovene vi vil kjenne mannen. Hon skal tøyvra kattla hårkvinna om hon medan mævren liver kjever øre mannen seg, men dør mævren hun fri fra lovene, så hon ver ikke hårkvinna om hon kjever øren mannen seg, så la sprøv mine døye eisen til fra lovene vi likam Kristus her, fire at de skulle høyre einon øron til. Hånden risen opp fra henne og deg, så vi kunne bære god til avvoksta. Og til å si at vi kommet inn og i Guds folk, vi gifte. Vi vidt høyre einon øron til, og ta mener faktisk vi giftermaler. Ja. Som han sier, til at mynden rundt til som sier bare til til. Så Ruth, hon kom inn i falskje mannsøyn som var gift vi, og vi kommet inn i falkegods vi Jesus, som nu andaliga tala med rockare, med likamsøyn, med brorsøynare. Ja, Paulus i 17 Korinthbrev 11, han börjar kapitlet vi är sånt. Och han skriver om att du vill ha talt med och syndra dorskap. Och han brukar negv till året. Han talar om Kristus och bror hans. Det är en dorskap för i heimen. Det vet jag. Ja. Jo, säger han, till skulle tala med. Jag kräver till kon halt som god kräver. Jag tror av att det kon ju i en man för att löja Kristus fram röjna han mot. Vad det han säger. Ja. Ja. Röjna mot. Ja. Och jag gör någon till tjunalej, alltså, vid Kristus. Och självande jag gör någon till att vara fötter av nödtjonas. Ja. Det är så nekva gåa mynter på. Ja, det är gåa mynter. Det är fantastiska sannläggan att vi höra till. Ja. Och det är vägna Jesus. Ja. Och det är sant någon som förr kom fram för mig nu så studerar han här. Säger han här och i början tog ett evangelium min herra vilja vann. Herra viljan. Det var dorskapen alltså. Ja. Som gjorde det, ja. God sonen älskar jag och son som sände han. Av kvart han sa som han tror skal evet lov og frels og fa. Skal evet, så sa han, man lukkar som synker han, skal evet lov og frels og fa. Ja. Og den sankren minner om et eller annet om dette her, som bryter vi den naturliga människan. Ja. Och vi vet att där vi läser i Hesner 17 och i 4 Korinthbrevet om detta är enda dorskapen att i öron kapitel här nämner han detta till att det naturliga människan teker inte vitt som antagos hör till. Ja?
Och kvar kan det inte det. Men hitt naturliga människa, han säger han vers 14, och i förra Korinthierbrev 2, teker ikke vittøy som andre går svar til. Det honom dorskap. Altså, Ja. det tog naturliga människan dorskap. Og du kan ikke sprøyta det. Nej. Og han kan ikke kjenne det. Altså, det naturliga människan. Tog det være dømt andalige. Men en andalige dømer om alt. Självor var han dömd av ång. Alltså ta en andalig. Akkurat. Personligt. Ja. Så här är det gå svårstämmer. Som kommer fram här. Ja. Och en annan sang säger gå svårstämmer Jesus mojn. Lät världen så här var så in. Och i heimsens voice och frälsa det. Och helter oj tar frälsa med. Så och i hälsner sangen som jag har nämnt nu bara för att nämna det. Så kom detta in och i mot avvita sin det kom bara. Mm. Och till att skiljande. Dorskaper är dorskaper. Det är inte annan dorskaper. Ja. Men så säger han här och i förra Korinthierbrev 8 att han lyckas är god vid dorskap och prätknar. Jag frälsar det som tryck. Ja. Jag minns det är ett danskt fältje som var i Klagsvøk och det här är också vi sanka kjera, hvis jag minns rätt, men det var jag kan vi kjelte som bär med ha en bådskap till dig. Och det är vi fick hända nutja salen, det är att vi nutja några någonstans. Mm. Och Herren gav mig på ena vägen till som jag skulle säga vid dig. Alltså, röjna det danskon. Kom nettopp innan till dorskapen och gå svursta man. Tar det mest det arrin det här. Och jag är så falskna. Alltså, det mest det gott. Och utan att färra uttala mig om näka urslit ett lag kvart avrika och uttala löjve, det var det inte. Men det viskar ju till lötena som vi drar samman. Akkurat. Det mest är ordentligt tydligt. Och till hästner bådskapen som du nämner om Jesus. Ja, det är det Paulus säger, det skammas inte vid evangeliet. Det är ju kraftgods, kvarjon tog till frälse som tror. Bäge jöta först och så grycka. Alltså först jötaner och så vid andra. Och det vi är bättre kan man säga, vi är så förkälla i det att vi alltid bara rockar något på ja. Men i upprona var det lätt sålas. Ja, just det. Men ta så Jesus kom, ta han blev född så det är så fantastiskt att söka gå så gott lät han där boskapen färd ut till att han kommer på hiran av marscherna. Så hirar som inte var rockna för näka som helst, mittelfolk som så läsna. Det har varit sagt att jag kunde inte vittna i rätten, så det var inte rockna i värdet till att vittna. Och så vi tar som kongar och vismän som kom i Estland. Men vi läste till att det var faktiskt rena ockultister. Det befattar sig vid det ockulta, som faktiskt var avvärre motor i loven, ja. Men tar släppa fyr fram med att den ser höje få in i jötarna som Ja, man också om för bara som för nian i templet bia. Mhm. Kan han förr säga. Det skulle även han vara för sig själv och allt byggt upp på vad han var och vad han gjorde, ja. Men han stod här och han är ju inte att säga. Han är inte komma vi. Inte komma vi, god värmar syndare han har gjort. Ja. Och hesen, säger Jesus, för rätt och kört hus. Och hin inte. För kvart han som sätter sig själv lågt ska vara sätter högt. Och han som sätter sig själv högt ska vara sätter lågt. Så det är med det kröjtal, alltså. Ja. Allt det här, det steg mig bara in och i avvidans visk och gör det så ett versk. Och utan att hon
så närst vitt alltså. Det gör det värst. Och det är nog det som är den största dårskapen nu ute. Att du ska inte göra, du inte kan göra till freds. Du folk just allt hon tog. Så det här är att tryck på tacka och måste han kalla till skoj. Och du inte inte kan stalta och köpa ska snarare kan. Du frälsa och i någon öron. Och skolterna alla bär han. Ja. Det han en deilig dårskap. Ja. Ja, en deilig dårskap. Ja. Ja. Det må man virkelig si, men det er hardt for det stolta, naturliga sinne som bor i Jokken Øtland. Vi er alt fatt ved tog, ja. Det er en fullkommen ivergjøving, ja. Og vi tar så vanlig om ivergjøva seg, ja. Ta i krutjer, settene hemsparda i vær, og tyskar at enda, og japaneser at enda ivergåve seg, ja. Så var det til futjendan, som så løsne. Men for så i bagen før så var det altså ikke futjende på tammet at her gjør seg til gåere av damene. Begge tyskere og japaneser ble restet opp etter, som så løsne, ja. Men det er mye kjent i at man ivergjør seg til futjendan. Men ta i vidt ivergjør oss til god, som i opprone er okra futjende, ja. Så ja, men alltså det är det största ivergjelse som man kan göra och uppleva som nöje och glädje och alltså tror jag det är inte hela gör som kan sätta sig in att det är inte visande som kan sätta sig in att det är inte mammas lucka alltså några pengar glädje som kan sätta sig in att Nej. Det kan det ikke. Det kan det ikke, nei. Det skal alt med at holde kyrnast. Mm. Med de andan. Og du leser det, at holde det er sett til søyes, altså. Det hever ikke rei av åkken lang. Slett ikke. Nei. Men så sier han i det samme verset, og anden med i holden. Han sier ikke om kyrnast, det er anden kyrnast ikke. Han røyner. Ja. Heiler og rettvises for god til han. At halte kyrnast er med til anden og anden med til halte noen. Hesevei. Standa kost ørene med til, for jeg vet ikke skulle gjøre som vi vilja. Mm. Og det er kyrnast. Det er at gjøre akta halte. Nå vid Kristi deg og opprørsen. Er lost fra til han akkurat brukkommer. Han er han som kjøpte jokken leis. Akkurat, ja. Og at det så ometelig av vekkert. Medan vi var fortjende. Medan vi var godleis. Medan vi var sintare. Rombrauen. Ja. Kapitel 5, då vi entertakat här. Ja. Medan vi var. Men tar man så kjem til Galaterbrevet, så er det lukket som onker som vil vente at vi fullkomna bøylet noen vi etter. Ja. Akkurat, ja. Tui, at her godtog ikke at her godtog ikke at hetningene bare kunne bli frelster utan nekka. Og her var nok enda eisne nøkker eisne her som hadde tidligere som fyrir friskilt og fyrir å slippe fra å være forfyllt, så går det seg under det her jødadommen men les korsen jo akkurat samband til at og han sier det som barst ut at her vil ikke selv halda lovene her som vil hava dekkon jeg geng etter synen så han sier det her han sier, jeg kan lese lydesynder her at ja, han sier hvis vi leser fra vers 5 at tog vi trygg vant av vid i andan og det som rettvusen gjør okkur vånum. Og i Kristi Jesus heter jo ikke tøye om en omskåren eller omskåren. Alt vær at hava trygg som virkar vi kærleika. Tid våre gåar leik for å få at jeg kan akta sannleikan. Henda ivetaling kommer ikke fra hånden kallar tikkum. Jeg synder av surdaidje surgar alt dadje, men jeg sier han, jeg har til alle atikken i herren at det ånge er å hoksa han vil heva. Men tann i vittlertikken skal bære dom som hver han så er. Men jeg prøver, præt ikke er en omkjøring.
hvor ligger der ta enn etter mer, så jo krosseren og ikke avstøyt langt. Og han sier så i vers 13 at tid jo kallet til fralsebrøver. Nå det bare ikke fralsen holdt noe til høve, når tjene vi kærlegger for øren, til at loven oppfylt og i einon året og i hæson, du skal elska nästa till som till självan. Och så säger han, men byta och äta tid kvar en annan, så inte ta till att det inte vill äta upp kvar av öron. Jag säger, liv i andan, så fullfört det inte gärna halsens. Och så kommer man in på att det här, tog håll till gärna nästa. Det är akkurat det samma i Rott 2. Alltså nu är inte börsen inte Nomi, eller så var någon Nomi. Hon heter Rott. Og nu sørst og rått. Hon kommet ut av akren her til Boasen. Hon sankar av honom. Og hon, så stender det til 4 vers. Boas kom just ta her ur Betlehem. Og han sier vi til som hestav inn. Herren være tikkon. Herren være vi tikkon. Det svære og Herren signet til. Så säger Boas vid tantänaren son som var sätter iver dig och i hästav. Kvarjon höjrer hämta onka kvinnan till. Tjänaren och i var sätter iver dig och i hästav. Svära i heter Moabit kvinnan och i kom här vid Naomi ur Moabs land. Hon säger, lav mera sanka upp och savna öks mittlen bondne efter tajmen i hästa. Så kom hon. Og hon var helt i all lycka så han 12 morgon. Inntil nu. Og har ikke haft så mye som øyne løt, eller kvult så mye som øyne løt. Da sier Boas vi rått høyren, døtter moin. Du skal ikke fære og sanka nøkron, øron ekren, og fære ikke hiane. Men halt ikke gentom moinen her. Hikk etter hver ekren om deg arbeidet. De som hesta og fære at han er døymon. Jeg har sagt vid dronjenar at han må ikke gjøre det her, og være til tiss og færdel og løt nu fader å drekke av tog som dronjenar røys. Og så det her dette underfotla som hender ved henne. Og her kommer det fram. Ta fattlån og andlig sutt. Bakte seg til gjerrar og sier vi han, kosse ber ta til. At jeg har funnet nøye for egen tøynom. Så til vise mer velvilt til at fremmant. Og Boas sverre henne, mer sagt fra øtlund tøy som du hever vært 4 verme over tøyna. Det kommer det fram. Etter at med over tøyn tøye. Hvordan du først fra feir med vår og føyelandet og først til et folk som du kjente ikke framan undan. Herren lønnet her til og i to gjørst. Og lønnet hun være ryklig fra herren og gode Israels. Under hvers vansjon to hever leitat her løvd. Hon sier, så har vi ta från en nøy for egen tøyen, mon herre. Så jeg to hever trøsta med og ta seg bruttlig av et tjenest av kvinnen tøyene. Men det alltid så fratt at som øyn av kvinnen og i tjenest og satt her. Og så framvis. Altså at det utroligt. Ja. Hvordan nøye, hvordan alle tøyene iver. Tøy som hender. Ja. Det ordentlig og i Guds atlan. Ordentlig, ja. Og Gud leter sin atlan henda for hese menneskene. Det samme som han gjør enda i det, at hans atlan gonger ut for menneskene, og sånn at vi vid det auto, ja. Altså vi gengar fram av leiene, av løsesleie, kan man säga. Og vi hoksa slett ikke akkurat. Altså, jeg kan så bare si for meg, jeg har ikke haft tankar for tog som god til atla for mitt liv, va? Og jeg ser at jeg så rævna nekvann øren eisne, altså, hvordan god leie tingene fram. Og tog har man sånn vogn, altså, i det om mennesker, ja. Det faktisk lika mye hvordan støvann ser ut til mennesker, altså, hva standet det jo i, altså. Det er som god kommer, vi så inn og nøye, her brøyts det alt. Fullkomlig, ja.
Og til det som hendte for Rutter, hun vet ikke av ødlesen her, ta og hon så avgjørt i for vermåren tjassere, at jeg skal vittere, jeg skiljes ikke fra det, ikke for deg en skilrock, sier hun. Og hun vet ikke av ødlesen her underfotla som ligger for fremme seg. Du faktisk var et av dorskaper som hun gjør det, Rutt. Affæra ur, altså landet noen her som henne var kommet til det flytja under hungersnei. Kan hei alt sitt folk og alle sånne viner og alt. Og så fer hon til et ukjent land. Annars skulle så være mottidgen. Men hon hever nok allikevel i jøkken vermårene tanken om, ja, men ta hon kommer, ta hon så god, så man følt ikke eisen være godt som hon kommer av. Det kan man så godt hugsa. Jeg råkner vi at Bei Orspa og hinner rundan om, ja, han får virre rått, altså hun visste ikke hva han gjør det, hun får her fra okkona. Men Herren visste hva han gjør det, Herren visste hva han får leie henne til, og her kommer hun så, og hette så byrjan henne på kærleksøvna mittelen Rutt og Boas. Ja, det helt en standan til å. Og jeg har flere for å gjøre mitt liv. Kom til den nye støv. Man så avvitande som til tossar om Janne, ja. Man gjør ikke gater etter Herren som styrer. Altså, du kan jo bare som om at det hender. Han er ved deg, og han er ved deg. Ja. Men og i her sånn som vi kallar galosnen, akkara, ekkerne galosnen, så han her allikevel. Han er allikevel. Så, Ja. og i tog galosnen som er sen, eller melek, med over Nomi heie, var her en øysene. Tog her var en som han atlet teka heim til Israel, saman vi Nomi, så Ja. det var en kvinna, Ja. som var en eller annan hatt, hever, Her var en kvinna av hettnar i alt, av fremmandar i alt, som god vil de hava inn i attertallene tja yes. Ja. akkurat det. Ja. Ja. Og hvor gjør han det? Ja, hvor gjør han det? Til tog han så nærrykra. Og han gjør det eisen fyrir av vysa sida nei, i måte alle menneskene, altså. Det er han ikke sett utanfor, ja. Så, altså, det er utrolig sterska mynter det her. Her er som Paulus sier, ja. Nei, jeg tenkte at vi har kommet atter til min her samband vi er her som vi tås om nå. Det er det som Paulus sier her i Rombraunen. Og han tåsar om Israels folksøyta, som han faktisk selv hei kunne gjort ham vona, at hvis han ble bandløst, at de så ble sikna, ja. Hvis det kunne være løsne, men det er jo ikke løsne, og det visste han jo eisen, ja. Men han sier her at ikke alle var evangelien og løyen. Isaiah sier jo, Herre, hver tro tog som han hørte fra åkken. Så kommer ta trikven av tog som prætika verer, og til som prætika verer kommer vi året Kristus her. Jeg spyr jo ta, har det ikke hørst? Jo, visselig, ja. Om alle hjørna rødt tarra gingen ut, og til enda gjæra rujges årtarra. Og jeg spyr jo, hever Israel ikke skilt det? Først sier Moses, jeg skal vedja øvun tikkar måte tjau, i ikke tjau, måte tjau vi omgång vite skal vedja vreie tikkara, og Isaias våas her, og tar dette verset i huksa om å sia, var funnen av taimon og ikke søkte be. Var taimon åpenberer som ikke spurte etter mer. Og hatt akkurat nøye godsa. Akkurat. Så vi har ofta akkara oppskrifter som vi setter opp om hvordan man kan se, bli lukkelig og glad og frelst og alt det her. Og alt fint vi tog, alt godt vi tog, jeg vil lære akkurat bøten opp, men det er bare god i ryggen til. Ja, som en gang må i. Ja. Han visste vi rått, og han visste at det er. Og i akkara oppfostan av gode, og lukka mye som vi der 4 forsvar, eller vi der 4 år, eller kvart aldri ner, det er ikke det som endelig teler. Men mennesker så vær jeg, og vi ikke er tvørere, og vær så en føringar til.
klockan 2, skulle vi möta klockan 2, ja. Men inte är så tojna vitsa, några hemma. Och så kom jag egentligen till den här fungerdejen och så är det här kvar ärta. Och jag färs in i en elevator och så tänkte jag att det är ganska här som det var först det var här. Och färs helt nyer till Chatlarhatten, eller hatten här som är var först. Så det var en fungerdej och så en som pensionister som var här. Ja. Och jag kom så in i dessa gångerna och här ständer en kvinna och tar sig telefon. Och hon säger bara boja synder. Och så säger jag kvar och jag som funkar där och var hilten. Och hon säger, du släpper inte funkar där, säger hon. Beina väg. Det tar beina väg. Du är här innanför sitta flera gammel och boja efter det. Att det ska vara möte. Och nu ska du komma vid mig in i detta möte. Och det är inte en kvinna som jag känner han inte, men jag lyckas så vet jag vad det är. Så säger ska jag, ja, så ska allt. Och så minner hon mig av en äka som är upplevt för nekvån och så igen. Och så det jag skulle föra vidtjöna en kone som var av Nese, alltså Eströten här. Och var inne till sonen och till henne och kona hans som var granne. Det var granne tjockon där vi vuxen upp. Ja. Och de pojkar med så om man husen till mamma och hans. Det var henne som jag skulle visa. Men nu kan jag in i det huset som kommer åren. Det hus. Tog att det är helt att jag kom in till kon. Jag kände kvarka kon. Ja. Och jag är färdig i urskavnen och jag kom in i kötsen, sett mig här och snackade vi henne som om hon var hin kona. Och så säger han till konan, nej Kove, du är kommit nu för Kersthus. Men ta att vi snacka så mycket nekv. Att det visste jag var kommit ratthus. Det var pura gröjligt. Ja. Och jag säger, nej Kove, är kommit ratthus. Skøft. Altså, det kommer ratthus skøft. og i helt med kommer ratthus, men det var ikke tankene som skulle komme til, men det kommer ratt skøft. Det skal jo bli ratt. Ja. Altså, akkurat som du sier. Og hva enda jeg til vi, han vitsan, hun var ikke med linne tante. Det enda vi tog jeg hentet en kvinne, han ble en lukkelig kvinne. Som jeg skilte var en annen. Jeg spør i omkant om neka. Slett ikke. Hun hadde en blinda kjent og en døtter. Og hun kom øysene. Og hentan døtteren, 8 nok øysene en døtter, hvis jeg minnes rett. Altså. Og hun sier, inni her er det kvinner som kjenner vel til kona. Og nu skal du fortelle dem om hvordan det var. Sier han her? Ja, vi med. Ta du skal la møte? Ja, hon er en av dem som skipper 4 her. Ja. Et som er skilt. Og så var vi lagt inn, og så har jeg en av dem en av søv, og en mindre grøybande søv. Og tar var 2 her, Janne Kjemmeni og Lars, han. Så säger vi med oss i Arden att det är det här. Och tog att jag för den första, säger han. Jag må bara säga till att han löter han. Alltså, ta är så gröt de från. Hur sätter för fram. Att han har en så gav sov och som han lyser i Arden. Det mest är gott gröpes i just. Og så fortalte jeg til ham om Gustav Ertøy, så hentet han her konen flott i ham til herren. Hun var kommet intensiv i havn, og jeg skulle til Norra ta. Det er nok snakk var så igjen. Og av Vestland, det var nekra ferier her, og ferier rundt. Vi Egil Kjellbreit og Atle Boanes som tar røyta. Og jeg får så Vitjan og Arne Fjord. Och så säger vi henne och mamma
nu ligger du här. Ja, nu är detta livet kommit till ändan. Och det var underfullt alltså. Men jag visste inte att han som sett tja henne var döttrarna. Att jag kände inte till döttrarna. Jag känner henne helt inte än. Alltså. Det är så, säger mamma. Ta röjsen sig upp alltså. Detta var inte. Alltså jag kunde inte köra mamma. Hon kunde köra mamma och in. Alltså. Det visste jag. Ja. Men så säger det bara vi henne att jag kallar dig mamma. Äldre kvinnor som är blev vitsa. Så kallar det bara mamma. Så där är det så avmätliga mammaliga. Og hvor er man så leis? Hva er det som skjer? At henta nøyen, i nøyen og hos hjärsta som Jesus kjøpte mer, ta deians myrkur svarsta av krossen han bär. Ta stender i sannsyn her, grunden. Han bytje, nu alt mot alit da. Vi krossen fjaltur litje, og stormer brusama. Det var en underfull frir av det her. Da jeg kom etter Norge, da var hun bei Færenheim-læreren og Vergera og alt det her, så jeg var slett ikke vidt til det. Men jeg 8 nekra løter inne i tog heimen, og bei første fer, og for 3, for 4, for 5, for vi var ikke så ofte. Det var helt enn standande, altså. Ja, så alltså en affär så var några skrift som blev beint. Ja, det är mina vi. Ja, hade mindre öl än att det här att det var funnet att han inte sagt mig. Akkurat ja. Ja. Jag sagt det inte henne alltså. Nej. Men egentligen vill jag nära. Och hon sagt inte till. Ja, hon sagt helt inte med och säger mer att för det naturliga är att detta var inte det rätta. Men det var det. Det blev rätt. Det är det som kom. Och det var det som hotar, kan jag säga, kvinnorna som är avbryt här. Och det var inte talen om att det skulle släppa ut att för något. Men varst du hur så tankkvinnan visste om det så hände inte, ne? Ja, jag var staviska för mig som allt här visste om det. Hon tog igen, hon snackade om det så här. Vid hej. Och här var det kvinnor som kände henne väl, alltså. Så nu var det gamla och så det här och jag var också inte gammal, jag är så gammal. Det var inte aldrig att det allt. Det känns det. Alltså, jag blev så klockor av oss när samtidigt blev jag så avmätare jag glad över. Ja, det är störst. Ja. Virkelig störst. Så jag var löjtande. Alltså, jag löjtade in till den funkar där en tja vinn och tja mera sådär och tja sin och tja honom och dödsarna. Och så alla time som nu var det här. Ja. Fick också nöje till att det var en bådskap. Han låt han inte att hattla och det var mest bara till närmast som var det här så tog man till löjvi att se att de någonting. Härskande tog som vi var kommit till. Akkurat, ja. Och säger de östen till at jeg kom ikke bare her for pavatikere skilt, selv det gjør jeg til for hans skilt, men det også for tikkere skilt, som har funnet lært at på mer fra, at han fylte ut det, at jeg visste ikke det at han fylte. Og at det altså, jeg vet ikke, Daniel, men jeg sa løten her, sammen vi har noen, vi sitter her på eier, det är akkurat som om att om vi sitter vid tog i sangvers, nu är det inte så långt det som livet, men Kristus lever med. Det är akkurat som det är bara Kristus som lever. Och det är det. Ja, det är det. Det är bara han som lever. Så. Ja. Och tog han tog i dig och in i honom tog i och det är han. Men han blev slitsamt. Och det var också för många skuld att han var uppåt och blev livande. Så vi blev livande vid honom. Ja, det är träckat till. Och en fyrir att han var en livande sal, ständer här, och det var det vid. Men i 17 att han var en lovgivande ant, och det är vi där. August Nai och Kristus det. En lovgivande ant till akkurat samtidigt. Och så når vi här
kanske pura avvitande om vart det till rått. Ja, man ser öla tydliga i jakten att här hetta löv här alltså. Ta andas löv som bor i jakten att släpper ut då. Att det är Jesus här likam som flyts och beväger sig och gör det, ja. Och det var ju det som han vei och pränta i lärarsvärna jassar. Tå sig om rydjegos är bäg falt över lärarsvärna nära. Och han sier vi lärarsvärna här att jag tilllägger större ting än det, ja. Og selv om jeg ikke sikker han ikke vi større ting og støtt, så i vevet, ja. Så han heier en avmarskede tøy her av hjørnet, så han ble jo 30 år gammel før han tjenest nå, og 33 år gammel døyrene. Men så lykker så gjerne kvitsundet, hever han så være her og her, og i tjøkkenen de som trykker av han, og som her vi i hans likame. Så for jeg sier det en affær, at vi som trykker av Jesus, om vi husker om det eller ikke, vi den kjønnelige parsten av Jesus av hjørnet i det. Ja. Og det veldig, det en øyelig tanke. Jeg husker om en hendte, jeg ganske lykke å ta fram her til at det var i 2000, Marster Batchman vår nyrre, og ferdig til en møterød nere i Kjepmanhavn, og vi gikk etter fram mittelen her, og den ene dagen så viltes vi simpelthen, altså som vi gikk og pratet, ja. Og jeg minnes, jeg sier vi han til at vi trykker av Jesus, og at vi hånd frelst, ja. Men så sier vi han, tårer vi at trykker til, tårer vi at trykker til at vi limener av likam til hånd, altså vi henter og bein og armar og føtter og alt det her, tårar vi att tryckva då, ja. Och så gick han dären, och så vet jag om det var samma del av den efter, så kommer en kona till och en förrysk som eisne var till möte, det var nekk føringar her, og sier dere fra en mann som ligger av rydgjøkrus nå, og som fikk vitjer, men vitjeren gikk så avmetelig ytla, og spurte vi ikke kunne komme at vitja den mannen samme vi ser, og omkring øren eisne, ja. Og det bekjennende tryggvande folk som er noen kona som er eisne her. Og vi kommer så inn til kjurekammar her, og han forklarer støvna, altså, utlidende var til at han skulle være minst 8 måneder her, tror jeg vitjer, altså, gikk så ytterlig hånd da. Og så sier jeg, vidt jeg som her, bare Marsten Batchman atter, og henne som her, jeg har sagt vi Marsten dagen 4. Jeg sier, tåra vi at tryggva? Jeg sier, ja, vi tåra tryggva at vi som samlet her, at vi i Jesus likam og Jesus løtene. Så i tog får du så ødla bia 4 mannen. Og det hendte en fullkomlig brøyding. Fyrstand der at han har vært han heim. Og vi ikke har virka akkurat det som skuld. Kvist det? Ja, kvist det. Og det her som jeg mener vi, at vi tåra kanskje et eller annet nei flere at tryggva vi frelst, vi tryggva Jesus, men det vil så virkelig oppmuntra en gang til. Men vi vil eisne oppmuntra til at tryggva til og forståelig at vi fullkomna mennesker, vi ødelen akkurat veikleikon og fullkomleikon, at vi hansara likam til at bære hansara nøye vi til andre mennesker. Det er ometalige hotekan til at oppleva at andre mennesker hoksa, og en har løtet at du vant at det er for svær, det var det jeg spurte om, hver fungerer det? Og du har tidsen av reie totalt. Og en person, ja, hva vet han alt dette fra? At lese henne av kvinnen? Akkurat. Og løy meg så inn her. Og samtidig sladde jeg meg inn til Kjerstan og konen sa at jeg er ute i Frapa. Og jeg hadde ikke kjente meg. Så jeg lengt opp i 50 og ble kanskje kjenne minne svag. Og ikke for en og i måned tal og et eller annet her nevnet deg. Så raknade det vi. Og han kjente meg ikke. Men så John sier vi han til Paul. Ja. Så det munnen han. Og så selv han det flott jeg meg over til deg at han har pratet med deg. Men han kunne ikke minne. Nei. Så sier det bare ikke fram. Men hon er nok så nek. Det er angst til deg i Verlintene, det minnes du.
Så får jeg ut til telleplasset. Jeg vet om ikke slapp til såra fra på. Hvis et plass var letet. Og det var flere fortent. Og så tjekker jeg ned til deg. Det var bare litt stretch jeg gikk. Til jeg var sammen med dem. Akkurat. Ja. Så nu för att löja trynet jag rätt väl på men vi må bara lucka helt stort se nu är det kommer helt bort från rotta. Ja, nej, vi det kommer. Men så de som inte känner söven om rost så ända det här sövan vi till att de blir blodgift. Rott och boas. Och de fick en son som är öppet och öppet han fick son som är Usai och Usai var pappa David. Og det så forskjell til at du attertalvan tja Jesus. Det bare så vi får til vi enda tøyne for en fråk nå, så vi må fære et djevast for Jesper. Så jeg fære bia på holdt bena bønn sammen vi og Arvid. Ja, gav vi masse feier takk for det. Det så løtna som vi bare glemte å komme bort og i så mange døren enn akkurat det som vi hette hjertet, men vi løyta alltid til tøyne. At øysene til han, som til løytjøkene nå atle være sagt. Så at det kan være til sikning for ånder. Og gjør det åkken deg til det atter, så kunne vi vente atter inn atter i Jesus sovene. Bei kapittel 3 og 4 underfotler å lese. Det har vi også om hvordan tog i kjøkken, og alle så mange atterlig i 17. Lært Marie, vi tog noen vi tøyne kraft, vi har antans kraft, vera vi bad, og få en den underfotla personen inn i hendan høy, som Messias, god til nævige, fatteren og kvinner, fatter under lovene, for at han skulle gjøre det som under lovene var og leis, og så vi kunne få sånne retten. Og her i alt etter det veldig landarmal som ligger gømt okkom etlom som tryggva til. Og djev herre at han dorskaper som valtar som menkan og i løyven og okkom ut det gamla menneskene at han skal vujtja og at vi tjøk noen tøyne anta være sannført om det til å komme til trygg han antans versk og i okkom vi føying av nutjon. Og til å være endernutjeie, enderfatt som til å være kattlet, og endernutjeie øysene antansversk, til å avhaldende verske, som fer fram daglig liv i okkara, såleis at vi alle tøyene, og til å skulle være hilten inn i at vi løy, som til atler av vi skulle genka. Da ber vi til om og takka for det, til å nøye mot i okkon til endan det, og alle okkara kære, og i Jesu navn, amen. Amen. Og vi Jesus så var hesen parsten av hjertemal kommet enda. Hesen tøymen høy ikke om medelig kjøtt. Men vi så ikke frem til å komme etter en ærfer. Og vi får takke for jokken. Vi det, som sagt, Anja Hansen som tek seg av i opptøkken og redigerer. Og Ronny Petersson som tek seg av det ljøtekniske. Paul Ferre og Daniel Adol Jakobsen. Vi takker for jokken. Parstar av hjertemål som har vært å finne av YouTube til Iktus Sjånvarsp. Her finner du parstar som har vært av æren. Her som parstar fer eisne komme her, og her som parstar som eisne vil ha sendt av Kristelig Kringvarsp. Tusen takk for Jesper.